Jag heter Nick Lindholm. Jag jobbar som AT-läkare och använder Rondo 3. Jag drabbades av sudden deafness när jag var 5,5 år gammal och spenderade 3 månader som helt döv innan jag fick cochleaimplantat. Beslutet att få cochleaimplantat fattades egentligen av mina föräldrar, men jag kan säga direkt att det är ett beslut jag själv hade fattat också. Mina föräldrar var väldigt oroliga och hade mycket farhågor i början innan jag opererades, men de fick väldigt god information om mina behandlande läkare. Cochleaimplantat har gett mig oerhört mycket. Saker och ting som jag idag tar för givet hade jag inte kunnat utföra utan det. På min livskvalitet så skulle jag säga att det har gett mig oerhört mycket vad gäller att kunna höra andra människor, kommunicera och fungera i vardagen. Jag ser det som helt rätt val för mig att få ett cochleaimplantat. Jag hade ju hörsel innan jag blev av med hörseln, så det har aldrig funnits några ljud som jag inte trott mig kunnat höra. Däremot har det varit fascinerande att kunna höra saker och ting som jag gjorde tidigare. Jag är en ganska reserverad person, men jag är alltid öppen för att träffa nya människor och uppleva nya saker. Mitt sociala liv har ju givetvis blivit helt annorlunda i och med att jag faktiskt kan höra och umgås med andra människor. I jobbet som läkare är hörseln en mycket viktig del eftersom man använder alla 5 sinnen i arbetet. Men särskilt hörseln är ju viktig för att man ska kunna kommunicera med patienter och kollegor samt undersöka patienter. Jobbet är väldigt utmanande, men det är det ju för alla läkare. Vissa patienter kan vara väldigt tysta, ha väldigt svaga röster. En del patienter kan vara förvirrade och prata osammanhängande. Men det är ingenting som jag känner att jag specifikt begränsas av i mitt arbete. När jag undersöker patienter behöver jag använda stetoskop. För att göra detta använder jag ett digitalt stetoskop som är kopplat till min Audiolink som i sin tur sänder ljudet till mina processorer. På fritiden så gillar jag att träna, särskilt löpträna, längre sträckor, lyssna på musik, spela spel och umgås med vänner. När jag springer så har jag aldrig haft några som helst problem med att det skulle vara svårt för processorerna att hålla sig på plats. Ibland så binder jag upp mitt hår, andra gånger låter jag håret ligga ner, men det gör ingen skillnad. När jag springer så lyssnar jag gärna på musik och för att göra detta så använder jag Audiolink. När jag spelar spel så använder jag Audiolink för att lyssna på ljuden i spelet och kommunicera med vänner. Till andra människor med hörselnedsättning skulle jag säga att det inte finns någonting som begränsar den, utan man har alltid alla möjligheter i livet att göra det man vill. Att börja använda CI blev väldigt snabbt naturligt för mig och det var inget speciellt som jag märkte som vare sig speciellt positivt eller speciellt negativt, utan det blev snabbt en självklarhet för mig. Jag skulle rekommendera alla människor som behöver ett CI att skaffa ett sådant, för det har gjort en oerhörd skillnad i mitt eget liv.